Ey, kolla first person om ni är över vattnet. Kolla hur mysigt det ser ut. Tänk dig åka ensam i en sån här bil över vattnet. Det är nice. Ja. Tycker jag också. Ja, snubben på båten ser mig och sen åker iväg. Han bara no, no, no. Jag bara jo. Oh my god, han gör damage. Oh no. Eller hur? Oh my god! Vad gör du? Sekunder, jag ska spränga. Om jag hade dött där. Damn, bruh. Damn.